Men gud. Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra. Idag så ska jag visa hårrutins. Ja, men jag gör inte så himla mycket med håret egentligen. Men ja, ja. Jag har precis duschat, det är därför det är lite. Ja, nu är det torrt, men det är lite småfuktigt. Men när jag duschar så, det här är ingen sponsrad, men när jag duschar med shampoo och balsam, de här två. Sen när jag har duschat så torkar jag mitt hår lite så här. Na na na. Bara lite sådär. Så att man inte ska göra det egentligen. Men jag har två olika hårprodukter. En som ger så här glans. Eller båda ger väl glans. Men det är det enda jag använder. Och min hårborste gör lite så här. Vi låtsas som att det är fortfarande fuktigt. Bara gör så här. Så låter jag det torka. Och sen gör jag lite. Sen stylar jag inte så mycket. Jag bara gör lite så här. Sen väntar jag några minuter. Och sen Och sen är det helt torrt. Det gör jag nog mer. Så ja.